السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Mina dyrbara syskon, visst, jag vill att du ska vara bättre än mig. Och jag försöker vara bättre än dig. Hur ska vi vara bättre än varandra? Hur ska vi vara bättre hos Allah subhanahu wa ta'ala? Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han säger khayrukum khayrukum li ahli wa ana khayrukum li ahli. Den bästa av er, det är den som behandlar sin hustru som bäst. Och jag är även bästa, säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så vill vi verkligen kämpa med varandra för att vara bättre, då får vi börja i hemmet. Börja med hustrun. Behandla henne på ett bra sätt. Ta hand om henne. Säg något gott. När har du kommit med en blomma hem till din hustru någon gång? När har du gett henne glädje? När har du sagt du förtjänar en blomma, min blomma? Typ. Det är ett gratis ord, subhanallah. Men när har du tillfört glädje över din hustru som tar hand om dig? Din hustru som tar hand om dina barn. Din hustru som du vänder dig till när du kommer hem. När du är trött, när inte du orkar med någon annan runt om i världen. Så kommer du hem till dig själv, till din hustru. För att dela med henne din bekymmer, din glädje, din vardag. När har du tänkt på detta? En bror, en blomma kostar absolut ingenting. Säg till dina kompisar, imorgon vill inte jag dricka kaffe med in i stan. Jag vill köpa en blomma till min hustru. Du behöver inte ens säga det. Gör det. Men behandla henne på ett bra sätt så att du kan lyckas. För att när relationen förbättras i hemmet så kommer den att förbättras med ditt liv vanligt. Så blir det bättre allmänt. Och på så sätt så blir det inshallah ta'ala lyckat för både dig och muslimerna i framtiden. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.